som det var en platta där inne. Det kanske hjälper till. Jag vet inte ihåg detta. Jag vet inte hur djupare nu. Han lite en klack där kanske. Ja, för mig att göra det. Pappa, nu hör ju folken på videon. Det skulle ju vara en quiz. Synd att inte rassla med en gång. Ja, men jag tog den